Då ska vi se, då ska vi bestämma då när under loppet är avståndet mellan löparna störst. Så då tar jag det här, de här båda funktionerna som jag har nu stoppat in i min miniräknare. Och så tar jag och tar och subtraherar de här funktionerna från varandra för då får jag ju avståndet. Och då kan avståndet antingen bli positivt eller negativt beroende på om det är löpare A som ligger före löpare B eller tvärtom. Och vi ska titta på absolutbeloppet. Det spelar ju ingen roll här om det är löpare A eller B som leder. Det är ju när avståndet är störst. Så vi tar och tar ut y1 y2 här minus y2 och Då trycker jag på det här sättet. Jag går ner här till den här funktionen 3. Och så sen så vi kan ta och trycka här. Jag trycker så att jag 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 trycker här så att jag får upp rutan. Och så skriver jag YF1. Och så är det Y1 minus här y. 1 på det där sättet. Här har jag då den gröna kurvan. här, Det är ju då skillnad i avstånd. För att inte bli förvirrad så trycker jag upp till Y2 och så trycker jag på F1 här. För då ritar de inte ut dem så att det här likhetstecknet blir omarkerat. Så. Nu ritar den bara skillnaden mellan de här två löparna. Och så ska jag gå och ändra tiden igen från 0 till 10 sekunder. Sådär. Och så sen så trycker vi draw här, rita Och då ser jag ingenting. Det var så väntat. Jag trycker zoom och auto här. Och då ser jag här hur skillnaden ser ut. Så jag tittar på den punkten. Det verkar ju vara att den punkten är högre upp än vad den är neråt. Så det borde vara den här som ger det största avståndet mellan. Men vi tittar genom att titta på maximipunkten här. Och då får vi att efter 1,2 sekunder så är avståndet 2,3 meter mellan de här båda. Vi skulle kunna titta på nästa. Vi skulle kunna titta på minimipunkten här. Då är ju avståndet minus 1,62 meter och efter 4,9. Men det där var ju ett större avstånd. Och vi skulle också kunna titta på den här andra maximipunkten då. Där. Då är den 1,7 meter ifrån varandra. Men den, den punkten som de befann sig så långt ifrån varandra som möjligt, 2,3 meter. Den skedde ju efter 1,22 sekunder. Så svar här. Efter 1,22 sekunder är avståndet. som störst... Så!